är tillbaka! Hello bitches! Jag vet att ni har saknat mig. Det här slottet har varit grått, tomt, ensamt. Men jag är tillbaka nu, ni kan andas. Hello, gissa vem är tillbaka på YouTube. Tjena allihopa. Alltså shit, det var ett tag sedan. Förlåt, förlåt. Jag vet att ni tröttnade fortfarande på att jag ser varför jag har varit borta och sånt. Men det var inte planerat alls. Om jag ska vara helt ärlig. Alltså jag har inte planerat allt det här. Eller det var, alltså det var över gränsen alltså. Det gick inte bara att spela in videos. På grund av att det hände massa med grejer som jag kunde, alltså jag har slutat att vara mig själv. Alltså jag har slutat och hur ska man förklara? Alltså jag har slutat att, vad heter det? Att fungera alltså som jag brukade göra. Alltså jag var död, alltså död. Förstår ni? Det hände så här att jag kommer prata lite om psykisk ohälsa samt jag ska prata om vikt kanske, alltså kroppsvikt eller så. Så ni som är tryggad eller så, alltså jag vet inte hur jag ska säga, men om ni är tryggad för mycket eller sån här så kanske borde ni inte se det. Men först och främst ska jag prata om psykisk ohälsa, eller varför jag har varit borta och sånt. Alltså det är så tröttnande ens att säga men varför jag har varit borta hela tiden. Alltså det är inte kul längre, alltså jag svär, det är inte kul längre. Men jag ska i alla fall prata om det. Och sen kommer jag säga och prata om min vikt. Så på slutet då. Så då behöver ni inte kolla om ni blir lätt triggad på grund av det. Men i alla fall. Det hände så här att ni kanske såg på min senaste video som jag la upp för 2-3 månader sedan. När jag hade födelsedag. Att jag mådde inte så bra. Alltså jag var helt död redan då, men jag har lovat att jag skulle göra vloggen. Och så jag kände bara nej, jag måste kämpa igenom och måste göra den här födelsen av vloggen. För att jag har sagt att du skulle göra det. Så jag har gjort det, men alltså det var inte att jag var liksom på topp. Jag mådde inte på topp alls. Så men jag gjorde det ändå. De här dagarna, alltså den tiden var det mycket kaos. Så det var mycket tjafs, det var mycket grejer som kom upp i min huvud liksom, alltså min mående har bara gått åt skogen alltså. Det var bara allt för mycket alltså. Jag vet inte hur jag ska förklara det, på vilket sätt, för att ja, alltså den lilla minsta jag gjorde till en stor grej alltså. Det var bara allt för mycket. Jag kunde inte leva som jag alltså brukade göra. Alltså det var för mycket grejer. Alltså nu, förlåt att jag tar inte röd tråd eller pratar så, men jag vet inte hur jag ska uttrycka mig, hur jag ska berätta det för att ni ska fatta det på ett rätt sätt. Men i alla fall, det gick inte så bra. Några dagar efter min födelsedag och min mående har gått liksom mer och mer åt helvete liksom. Alltså jag kunde inte göra någonting, jag orkade inte med någonting och sånt. Jag höll på att boka, eller testa att boka typ till en psykolog. Och att jag skulle ta mediciner. Okej. Så jag höll på, men det gick liksom också åt helvete. För att jag kunde inte komma i tag med sjukhuset och sånt. Så ändå kom jag till mitt jobb. Och de märkte direkt när jag kom från jobbet. Eller kom till jobbet. Att det är någonting fel med mig. Alltså jag var helt död i ansiktet. Alltså jag var alltså stel. För att när jag brukar komma då bara liksom så. Men nu var det bara boom. Alltså avstängd. Så de såg direkt. Vi försökte att kontakta sjukhuset. Vi försökte att, vad heter det? Ja, vi gick i alla fall till sjukhuset. När vi var framme i sjukhuset för att man skulle gå dit och boka tid där. När jag kom fram till sjukhuset, eller när vi kom fram till sjukhuset, så allt jag bröt ihop. Så de tog mig akut. Så jag fick ingen till. Alltså så de tog mig bara akut. För att de såg att det var kört med mig. Det var kört och då fick jag liksom prata med en läkare. Jag fick liksom göra en test. En sån här ångesttest. Och det var jättemycket. Alltså det var
Om jag skulle ha bara en poäng till, de skulle tvinga mig att jag ska åka och vara inlagd. Så jag skulle säkert vara inlagd. Alltså utan någon tvek. Alltså det var nära, det var på väg. Det var så nära alltså. Men jag har lovat dem att jag skulle ta medicinerna. För att förut jag hade avslutat med min medicin. Men nu liksom, nu har jag lovat för att inte bli inlagd. För att jag ville inte att jag skulle ta medicin och sånt. Så från det, när jag var i sjukhuset och fick mina mediciner. Jag tar medicinerna nu. Jag mår mycket bättre. Eller mycket bättre. Jag mår bättre alltså. Jag känner att jag kan börja nu. Alltså, för att jag har pausat med allt YouTube. Jag har börjat med sociala medier fast sakta. Och det var på TikTok och på andra sociala medier. Och inte YouTube än, för att jag bara tänkte att jag ska ta en liten vilande liksom från det här. För att det kanske blir för mycket. Det kanske blir för mycket nu. Jag ska i alla fall försöka att spela in i alla fall video, så jag har en video per vecka. Så åtminstone en video per vecka. Jag ska försöka att kämpa, men ja, det är liksom så att jag är inne mycket på TikTok och har live på TikTok nu liksom. Där är jag mer aktiv för att, ja, jag vet inte, jag känner det. Men jag vill inte heller svika YouTube, jag vill hålla på med YouTube för att jag tycker om det. Alltså jag tycker om jättemycket YouTube, så jag vill hålla på med det fortfarande. Så det kommer jag göra, men kanske en video per vecka, två video per vecka, man vet aldrig hur mycket jag kommer att göra. Så sen jag tog i alla fall medicin, ja, det känns bättre liksom och jag känner mig piggare och allt liksom. Jag kommer börja också med en annan livestream, men det kanske jag kan inte prata än om för att jag ska på intervju och allt. Alltså det kommer hända lite liksom med mina sociala medier för att genom TikTok liksom och allt liksom. Jag är aktiv, så blir det, jag vet inte hur jag ska förklara, alltså bara fan. Jag vet inte vad jag snackar om, jag känner bara att jag borde prata ut mig med er. Ni kanske också ser skillnaden på mig nu än vad jag var då. För att då var jag alltså helt död och nu känner jag mig bara ändå liksom. Alltså jag kan vakna och alltså känna bara, ja, men dagen kommer bli bra. Jag kan starta live på TikTok och livea på TikTok. Så ni som inte följer mig på TikTok, 96 Marre, så gå in och följ. För att där brukar jag livea varje dag typ. Så gå in och följ 96 Marre på TikTok, så kommer ni se mig varje dag och liksom lite om mitt liv. Men YouTube kommer alltså som sagt kanske en gång per vecka video och sånt. Nej, jag kände bara, alltså jag är trött själv på att jag kommer till YouTube och sen går jag och kommer och går. Och jag hoppas nu det kommer fortsätta, för att nu tar jag medicin liksom och jag kan liksom vara på bra humör ändå liksom. Undrar hur många liksom jag har sagt i den här videon. Men i alla fall, jag tog medicin och det känns bättre. Så jag hoppas verkligen att jag kan fortsätta med YouTube. För att jag tycker om det. Alltså jag älskar att göra YouTube-videos. Och jag älskar att hålla på med YouTube. Helt ärligt talat. Och med TikTok och andra sociala medier. Det var en liten... liten förklaring varför jag har varit borta alltså. Sen mer kanske det kommer senare. Alltså om jag kommer på någonting, jag kommer kanske göra en mukbang eller någonting sånt. Men det får vi se. I alla fall, nu tänker jag prata om min vikt en kort stund. Sen kommer jag avsluta video för idag. Så kommer jag komma tillbaka med andra videos. Jag hoppas jag ska göra vloggar, för att det är faktiskt kul. Jag måste göra vloggar. Alltså lite planer, jag ska ju planera och sånt, så att vi kan följa alltså YouTube-kanalen också liksom. Jag tänker inte svika YouTube. Helt ärligt talat. Nu tänker jag prata om min vikt. Så om ni blir lätt triggade. Så tack för att ni tittade på videon. Så hörs vi i min nästa video. Och ni som vill höra det. Det är bara en kort berättelse lite om min vikt och sånt. Så får ni vara kvar. Jag tänkte säga att jag håller på att träna lite och har diet liksom. Jag går ner, alltså jag försöker gå ner i vikt för att jag har varit trött på att höra från folk. Alltså man ska älska sig själv och sånt, det är inte så. Men jag hörde för mycket att jag är tjock och allt sånt, och det har triggat min vikt liksom. Jag har liksom mått dåligt över det, så nu går jag ner. Alltså jag har redan gått ner 7 kilo. Och det liksom fortsätter att jag går ner liksom, det fortsätter att bli mindre och mindre. Så
ja, om ni kommer fundera på varför jag går ner i vikt eller så här, så är det på grund av att jag håller på med lite träning och jag håller på med dieten och så, för att jag vill gå ner i vikt så slipper jag höra folk säga eller klaga på min vikt. Jag vet att man ska älska sig själv. Jag vet att det är inte så kanske bra att säga liksom att det är på grund av folk, men jag känner också att kanske det blir bättre om jag går ner i vikt för att duga, om man säger så, för folk och för mig själv. Alltså, jag har jättemycket alltså dålig självförtroende för mig själv, så när jag hör kommentarer från folk och så, då blir jag lätt liksom påverkad och ja, hur ska man säga. Ja, men i alla fall, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni fick nu förklaring och jag ber om ursäkt seriöst en gång till, för att jag kommer till YouTube och säger varför jag har varit borta, varför jag har inte varit där och kommer ut och in. Alltså, det är ingen fucking öppet hus här. Alltså nej, det är inte det. Så jag borde liksom hålla igång min YouTube, i alla fall en video per vecka som jag har sagt. Men jag ska försöka göra min bästa. Och ni som inte följer mig på andra sociala medier, gå och följ. För att på TikTok håller jag på varje dag liksom. Och så Instagram kan jag lägga ut bilder, och så Snapchat liksom. Gå in och följ mina sociala medier så att ni blir mer uppdaterad än vad det är här. För att här kommer jag i alla fall försöka att komma ut med en video en gång per vecka. I alla fall, tack för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och kul att se er igen. Alltså jag hade saknat er jättemycket. Seriöst, jag hade saknat. Jag har tänkt bara på YouTube-video att jag måste göra. Men nu har jag gjort det. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så hörs vi i min nästa video. Ha det bra. Puss och kram. Hej då.